en av vinningen i hånden, Rebecka? Ja, nu vi kommer att stanna framme för oss att här skulle till en samråd, men det var inte akkurat en vanlig samråd, Anna. Nej, det var det inte. Ja, vi kommer bara se att vi tittar om Skopenhagen tiden har vunnit att det är Årsens kamper. Yeah! Sådan! Yeah! Vi har ju fjärs! Yes! Vi tar tidsje ett flaggvis som tid vånande för att hänga upp. Och i nästa år har tid aldrig för att komma G-festivalen efter. Här ständer Årsens Kjaldleva 2015. Och vad ständer ni efter? Och jag hade väntat ska. Yeah, baby! Man kör på att spoila. Flera år har Skopenhagen sett sin dam att Kjaldegarutjaki. Främst är bojeren att det är, alltså undanför år, och att det är ett vitt på först. Som att Kjaldegarplassen är från vilket dag som det. Det bestämde var inte Iva. Vi har flera honaliga och stortliga kreativa kamps. Vär så bäst en Skopenhagen. Det passar. Ja, vi Janne på vad Kjaldegarutjaki så dynk och hövesmänner Skopenhagen och hjälpte öronkamparen. Var start för att här på passar. Det passar. Här är det inte bara gå Kjaldare, här är det som rena grannar. Viktigt. Mycket biljetter lotta. Det är så det. Ja, det är gott.